Kärnkraft och kärnvapen är två sidor av samma mynt. Du kan inte utveckla kärnvapen utan att du har ett anrikat uran. Och vad är det du producerar i kärnkraftsverken? Och vad är det du använder i kärnkraften? Jo, det är uran. Alltså förutsättningarna. Och det som Inga Thorsson, min föregångare i Sverige, en gång sa. Skillnaden mellan kärnvapen och kärnkraften, det är så tufft. Det är så tufft. Så det är två sidor av samma mynt. Och man får inte vara naiv och tro att man kan släppa lös kärnkraften och därmed inte få riskerna med kärnvapen. Oroshärdar på jorden, man har förkunnats från skilda håll. Be underbart lugnande orden. Läget är under kontroll. När stjärnor på himlen länker kring månens citrongula boll sin bomblast, bomblast, stridsflygan sänker. Läget är under kontroll. När kärnkraftutbyggnad beslutas förhånas vi, rädda som troll. Vi fränt i debatten åtutas. Läget är under kontroll. Tekniken kan snart konstruera mot strålning ett skyddsparasoll. Vi kan hitta på mycket mera. För läget är under kontroll. Och skulle larmklockan ringa, tabletter med jodinnehåll ska utdelas innan vi springa. Läget är under kontroll. Plutonium återstod, den risken är lika med noll. Och efter oss syndafloden. Men läget är under kontroll. När kärnvapenbomb exploderar intill polynesisk atoll, Monsieur Mitterrand deklarerar. Läget under kontroll. Nu rostar generatorn i Ringhals. Den läcker som ett såll. Men det här gör ingenting alls. För läget är alldeles under kontroll. Istället för Gud får experten nu spela den allvises roll och trösta oss jämt på alerten. Läget är under kontroll. Det känns så tryggt här på jorden med maktens konstanta paroll som ryms i de lugnande orden. Läget är under kontroll. Där var det. Vi börjar och slutar med sång av sing and songwriter Elin Thomasson från Kökar. Riktigt varmt välkomna. He takes a drink and 15 more. Calls his wife a dirty whore. Hitting, making mommy sad. Every day his temper's bad. Every night he rapes her slow. She's crying, always saying no. Nothing's gonna change. She went through, and her friends don't understand those nasty scars upon her hand.
en djup debatt mellan de mest framträdande före detta utrikesministrar, försvarsministrar och andra framträdande politiker. Herregud, kärnvapen kan hamna i terroristers händer. Vi kan inte skydda oss emot det. Vi måste göra oss av med kärnvapen. För att kärnvapenkriget ska bryta ut behövs det bara att du och jag och alla de andra tiger och samtycker. Och glöm aldrig av att vi måste ställa krav. För aldrig mer får Hiroshima upprepas. Och vi måste se till att ställa kravet att våra barn och barnbarn ska ha rätt att leva i en kärnvapenfri värld. Tack ska ni ha.